Jeg sagde bare glad, jeg skulle køre hit, og så var der frue. Jeg skulle svinge på dit, og det var frue som rakt, altså helt glad. Han har ikke noe ABS. Jeg skulle ha berettet før, jeg ser som hvis han bromsar. Bromsar funker så bra som helst, han er bare uten ABS. Jaha. Så jeg trykker på all broms, og jeg trykker på... Ja, men det er precis som man ikke skal gjøre. Hej och välkommen tillbaka till Mix idag. Som ni ser ni som sagt, jag är upp i bilen som vi ska testa med att stunt med. För vi har lite plan på här att vi ska såga den här. Så han ska komma svets fasta här. Och jag ska som sagt säga, jag har aldrig svetsat. Och jag har aldrig fixat något rent. Så här som en beginner. Så vi får hoppas på min bästa och lyckan. För nu ska jag kolla och ta fram det här... vad heter det så mycket som heter? Humlo heter det. Som ni minns i surströmmingsvideon, det var en humlo, men det här är lite större version av humlon. För vi använder humlo och det funkar till allting. Järma hos man har säkerhet för örsel, för man vill inte vara döv, fast jag är halvt döv rätt. Men det är ju kanske att jag har vaxur och något, men det kan ju vara en tok och saker förstås. Där var jag! Det är skitbra ut här. Ska vi bara testa i här lite varm men om vi ska se om jag gat hänger i. Så är det bra. Jag skulle aldrig vilja visa det här att den svetsar. Ja, nu har vi har fått ut bil och allting, så vi håller på lite så förbereder jag lite så att jag kommer lite så den får iväg något värre på match. Kör vi lippen och så kommer vi snart tillbaka. Säkerheten först. Jag kommer inte vara hårt, för jag måste hitta balansen som jag funderar på lite. För att förra gången tror jag kom lite för hårt, så var det inte att man hittar den i balansen. Så jag tror här lättast det kommer ganska sakta. Och så ska man försöka hitta den i lutningen. Framåt då. Ja, nu är det vi svetsar för bilen. Det syns inte precis, det värt är för mörkt. Men här får det lös. Så vi måste ta en ny start. Bakom oss så har vi Borås med oss idag. Ja, jag har varit bort här två videor nu, eller vad ska vi säga, två gånger. Jag har varit lite sjuk och pippin, så jag har ligga hemma med feber och något. Men jag tänkte att jag skulle komma och vara med här och se nu vad du håller på med för jävelskap jag är. Lägg gnistor! Skit bra! Jag vet inte vad jag ska säga. Förra gången så testade vi och håll testet om jag skulle hålla. Men det brakade ju så vi tänkte... Det gjorde ju inte alls. Brakade inte. Ja. Nu håller det. Time to start the car. Ja. Thank you.
tillbaka. Ah, men alltså, jag har varit besviken. Ah. Jag har varit plan B, vi tar en annan bil. Alltså, fan. Vad tråkigt. Jag kan säga att det är riktigt jäkligt taggat för det här. Ett fel Andreas om inte vi har dör. För att det var din idé det här var allt det här. Så om jag dör så är det ett fel. Nej, du dör inte. Det gör man inte. Jag är färdig testa. Jag har sitt förra videon. Guess YOLO. Ta träningsvarig först. Det gick ju så bra för mig till parker. Vi får ju se om det går bra för han. Jag vet inte, alltså jag tror nog här. Var han kommer egentligen långt och första gången. Jag tror att jag kommer gå, för jag tror vi har för dålig ramp. Besviken är jag lite att jag tänker att ska inte kunna gå. Det kan vara bättre än jag i alla fall. Tänker han försöka igen? Vad är det? Finns det något kvar? Vänt lite. Vänt. Jag har varit så slitigt bra rädda. Jag ser som en pyramid. Automake och pyramid med Mercedes. Kolla vad jag är för vid! Ja! Så ja! Din tur då! Visa att du är bättre än mig åtminstone! Jag tror inte det. Det är min tur till test. Hoppas på det bästa. Så ser vi vad jag ska göra. Jag litar på det. Tagning 2, som du brukar säga. Han kom lite för sakta, tror jag. Nej, jag ger upp. Okej, du ger upp. Du vill lite favor. Jag tänker... Jag var inte som jag ville. Jag trodde att jag skulle komma lätt, men jag tror det är som... Det är mycket träning i. Är nog här. Alltså jag var inte rädd och sa att jag skulle back. Det är som glade. Jag skulle testa det långt ut dit. Jag sa bara, vad händer? För jag sa bara typ glade då. Han är bil var så skrämmer mig. Han sa verkligen inte vara någon brains med mig. Men ja, i alla fall. Tack för oss. Och syns i nästa video. Och glöm inte kommentera om ni vill, vad ni vill att vi ska göra för videon. Och om ni vill säga att vi ska göra några fler till videor, testing till det. Yes, men vi syns. Ja, ciao!